Första steget till påverkansarbete i Musikerförbundets historia, det kan nog ändå sägas att vi har ju varit emot det mesta av utveckling genom tiden. Musikerförbundet har varit emot allt från grammofonskivan när den kom, som skulle ta jobb från Livemusikerna. Kassettbandet kom, vem som helst kunde kopiera. Musikbranschen var död mm. enligt musikförbundet. Sen kom, ja, jukeboxen kom väl där också före kassettbandet. Det var vi också emot, vet jag. Synten, trummaskinerna och hela den där. Det skulle ju också förstöra allt. Och nu är det AI. Alltså vi har ändå lärt oss av historiens gång att det finns ju möjligheter mm. med alla de här Liksom teknikutvecklingen. Och uh, vi ser ju musiker och artister använda sig med stor glädje av AI-baserade verktyg. Men sen, generativ AI, ett stort problem eh, som jag ser det. Mm. Som har väldigt lite med kreativitet och konstnärligt skapande att göra, om du frågar mig. Mm. <laughs> det, där har vi mycket att göra för att liksom, det handlar ju också om upphovsskyddat verk som bara har liksom tankats in i stora, fantastiskt tekniska hjärnor. Kan man ens opt it out mm. nu? Mm. Det är ju en fråga. Kan man som upphovsrättsskyddad människa som har skapat massa fantastiska verk, kan man välja att stå utanför AI idag? Men! Det är min point här. Ett exempel på vitsen att vara skeptisk inledningsvis och vad påverkansarbete kan leda till. Det är till exempel när kassettbandet kom. Där är ju Musikerförbundet en av anledningarna till att det idag finns privatkopieringsersättning. Som nu också appliceras på mobiltelefoner. Och om inte vi hade varit på tårna där, då hade ju inte den ersättningsmodellen funnits idag. Som gör ändå att det kommer pengar tillbaka till de som skapar innehållet. Jag tror att det är viktigt hela tiden att ha, den, ha skeptiken på. Helt klart.